vad menar ni med? Nej, upp med handen nu. Vänta nu. Det är två där borta först. Ja, fruken fräken. Här där borta med snygg frisyr. Stå upp. Hej. Jag hade bara frågat in där som Svenskt Näringsliv argumenterar för den här kommande efterfrågan på arbetskraft. Vad är det konkret som ska driva den efterfrågan? Jag har aldrig hört någon bra. Vet du vad de brukar säga? Alltså, de har ingen riktigt bra, utan mycket är en sån här dynamik som ger dynamik. Va? Att man tror så här att om vi får in någon person som är... ibland tar man sån här exempel. Alltså man tar den här ryska emigranterna som startade Google. Va? Och säger man, den här killen har ju genererat en väldigt massa sysselsättning och pengar i USA. Va? Och tar vi en och annan sån där success story så kan vi säkert hitta en hel del, någon invandrare... naturligtvis inte Google-nivå, men som har gjort en fantastisk prestation, byggt upp ett företag och kanske har 100 invandrare, 100 svenska anställda i företaget och som har genererat en massa saker. Så att man kan alltså bygga det på ensamma fall. Men annars är ju det, men på något sätt så är svenska näringslivet intresserade i det här att vi vill ha ett rikt utbud utav arbetskraft, va? Så håller vi lönerna under kontroll. Lönedumpning. Ja. Ja, mannen där borta. Jag tänkte på den sysselsättningsgrad. Om man ska jämföra invandrare och svenskar sysselsättningsgradsmässigt. Är det inte väldigt lätt att blanda bort korten där eftersom, nu vet inte jag hur det är längre, men förr i tiden, bara för 50 år sedan, då var ju sossarna väldigt duktiga på att inkludera folk som var arbetslösa och som gick arbetsmarknadsåtgärder, alltså det vill säga de satt och tittade på några dator och skulle lära sig att ta datorkörkort som ändå ingen arbetslösa alla förväntades ändå kunna att hantera en dator eller grunda sig starta en dator och så att man inte kunde ja, då var det nu bara för mer som är totalt inkludifierade meningslösa. Men vad var din fråga? Nej, men alltså, jag menar nog att om du har att den etniska svenska befolkningen som är arbetslös, det kan vara mycket högre grad av de arbetslösa. Om du kollar på de arbetslösa, och så kort vi delar upp dem i etniska svenska och europeiska invandrare. Eller förlåt, utomeuropeiska invandrare och svenska respektive inomeuropeiska invandrare. Då antar jag att det är en mycket högre grad som invandrare som utomeuropeiska invandrare som alltså inte är, de är arbetslösa. Fast de finns inte med i statistiken. Jaha, men då, det var ju sossarnas gamla recept. Ja, absolut. Ja, ja. Visst, nej, den kan man ju använda. Alltså det är missvisande menar jag. Ja, absolut. Ja. Alltså den vanligaste manipulationsbiten som man använder av tradition, det är ju att man förtidspensionerar folk. Alltså människor som är, man har ju en massa olika definitioner och en sån där är arbetskraft. Men blir man klassad som förtidspensionär, då ingår man inte längre i arbetskraften. Då försvinner man ur den här dåliga statistiken. Men man kostar ju pengar lite förbannat. Va? Men här finns ju väldiga möjligheter till manipulation. Och sen är frågan att vad är sysselsättning? Alltså miniminivån, det är ju att man har en höstvecka där man gör en undersökning. Va? Har man jobbat en timme den veckan så räknas man som sysselsatt. Alltså det är ju jättelåga grejer. Så att om man ska börja peta det här, då kan man ju peta liksom i deltidssysselsatta och sådana här saker. Och det finns ju väldigt många människor som är jättelåg sysselsatta men ändå kommer med som sysselsatta. För att man vill inte ha sämre statistik än absolut nödvändigt. Okej, okay. Så man den där, ja. Blåskjorta. Ja. När jag ser jag förstår inte så mycket av alla siffror utav, men ungefär den här, att detta är ett självändamål. Som då politikerna verkar för genom att, jag tänkte på ett exempel där jag träffade en kompis som satt och söp på parkbänken på Odenplan. Och så sa han så här, när jag sätter ner, så han, han har en gammal bankman. Och så sa han där,
Alltså, jag gör sysselsättning åt mycket människor. Tänk till alla de som behöver mig. Och så förklarar han för mig då vad sociala alla andra och hur mycket jobb de fick. Och även kriminella var han inblandad i nästa utredning. Så han, ja. Så han levde som ändå att han gjorde nytta för sin. Absolut. Och då tänker jag i nästa steg så här, är det här någon politisk grej för ett självändamål att de skaffar folk? För att då vi säger så här, sjukvården måste utvecklas, ja, för vi får mera sjuka och vi måste utveckla det ena. Kriminella går vidare, folk får högre och mera. Det är där jag ställer frågan. Ja. Nej, riktigt så konspiratorisk inte jag. Liksom. Man kan ju säga det att de kriminella hjälper till att sälja försäkringar. Vad det gör ja. Ju, för att folk måste ju skydda sig. Nej, men däremot är det klart att alla kan ju bidra till så att säga, konsumtionsindustrin. Va? Det gör ju de här personerna i Lyxfällan. De gör ju en heroisk insats för konsumtionen, eller hur? Så det där kan man ju vrida och vända på och säga att det är en underefterfrågan som bedrivs. Men och det finns naturligtvis många som lever på den här reliansen. Alltså det finns ju någon sorts invandringsindustri i Sverige. Mm. Det är klart det gör. Helt klart. Men det är inte det som förklarar systemet, det tror jag inte. Ja, vi kortar det här. Ja. Vi snackar om pensionsbegreppet i det här. Och jag undrar varför man inte vänder på det och tittar baklänges så att alla får kanske 10 år i pension. Och sen följer den automatiskt med utvecklingen. Medborgarna. Att man skulle få. Ja, om man nu lever till 80 idag i snitt så skulle man gå på 70 och sen skulle... Vad händer sen då? Om man lever till 81? Vad sa du? Om man blir 81, vad gör man då? Ja, nej, men det är ju statistik det hjälper. Jaha, okay. Alltså, i snitt, man flyttar upp den här på hand. Man vet inte när man ska gå på pension från att börja närma sig. Nej, man vill ju ha mer komponenter med här. Man vill ju ha dels individuella val och sen ska det ju också vara någon sorts livslönespeglande princip efter hur mycket man betalat in. Så det är väl inte så lyckat att göra det här lika för alla. Utan vad som är viktigt va, det är ju att man får de här genomsnitten rätt. Va? Att pensionsåldern får inte rasa ner så att vi får en väldig massa år pensionärsår. Utan då måste vi ändra om skattesatser och alltihopa så att det hela går ihop. Men, alltså man måste ratta huvudsystemet då. Man kan inte köra en sån där universallösning. Och speciellt inte om det blir en ändring. Ja. Då rasar ju hela grejen ihop. Va? Man plötsligt får alla på 2 år extra. Då har du en fråga. Okay. Ja. Jag ibland reagerar på det här ordet som politikerna älskar. Sysselsättning. Alltså ifrågasätter lite vad det innebär. Va? Jag menar på att om vi har en arbetslös person, sen spelar det ingen roll om det är en svensk eller invandrare som då uppbär någon form av bidrag, så kostar ju den personen en viss summa. Men då man då hittar på då någon form av sysselsättning, typ som du nämnde, liksom 10 personer i en grillkiosk eller något sånt, då kostar ju den personen mer än om man går och slår banken. Så att det... Vad är egentligen idén liksom? Skapa jobb, inte sysselsättning. Så tänker jag nu. Jo, jag tror att folk tänker också så här. Att även om man har ett meningslöst jobb så håller man sig ändå igång på arbetsmarknaden. Va? Att man går till jobbet på morgonen. Va? Även om man går dit och bara flyttar på en perm och sen åker hem igen. Så är man ändå lite mer delaktig. Och eventuellt kan man då faktiskt få någon värdefull uppgift på jobbet. Va? Medan sitter man på som den här bankkamrén på Odenplan, då dyker det inte upp några direkta jobbmöjligheter om det inte är någon tonåring som vill ha lagning eller någonting sånt där. Så att det finns ju någon sorts värde i att finnas på en arbetsplats även om man har ett meningslöst jobb. Lite så. Men sen ska man naturligtvis, syftet måste ju vara att människor har ett värdefullt jobb. Alltså både för samhällsekonomin och för sin egen självkänsla, naturligtvis. Men terapijobbet kan ju vara första lilla steget. Du har frågan. Det är inte ekonomirelaterat så, utan jag menar, om vi antog att vi tog in 10 000 kineser istället för, alltså högpresterande kineser med välutbildade som har fått en svensk utbildning bekostad av Kinas stat. Skulle du fortfarande vara för den här massinvandringen? Eller jag menar,
Det är just det här ekonomiska argumentet ja. Känns väldigt... Det är min tur. Ja, eller jag menar, jag ska alltid tänka på pengar. Utan... Nej, jag tänker även på andra faktorer. Nej, jag tror inte att det är en bra lösning att göra så. Och jag kan tycka också att alltså, vi har ett brain drain mot EU-länder som inte är speciellt sympatiskt heller. Alltså, Kina kan säkert utbilda mycket mer folk än vad de behöver. Men titta på sådana här liksom, ska vi säga, riktigt usla nationer va? Som Haiti och sånt där. Va? Där alla som har en möjlighet sticker därifrån. Och då ligger man på att liksom 60% så här, av alla som har en utbildning schappar därifrån. Och då, det här blir ju väldigt oönskade effekter. Va? Och då kan man tycka att ett rikt land som Sverige ska ju ha råd att utbilda sin egen befolkning. Och snarare då att vi ska ha råd att dessutom skicka några läkare, några lärare och lite grann till sådana här länder och bedriva någon sorts utbildningsverksamhet där. Alltså. Det är faktiskt vad jag föreslår i min bok. Jag är lite mer pessimistisk än vad Janne är. I min bok föreslår att Sverige ska importera mellan 500 000 och 1 miljon indiska och kinesiska ingenjörer inom de närmaste 10-15 år. För vi kommer inte klara att bemanna våra industrier. Vi fattas redan idag 50 000 ingenjörer. Det är lite tankeexperiment. Det har ingenting att göra med mycket kulturella och sociala. Utan de här skulle komma in, måste de ha minst en magisternivå från Kina eller Indien. För att alltså, ren arbetskraftsinvandring, kvalificerad arbetskraftsinvandring, det är modeller man har i Kanada, Nya Zeeland och Australien. Det är en lite skämt, men en tankeexperiment jag har i min bok. Jag tror att vi kommer klara av det här och jag kan väl hoppas det. Det var en man där borta med glasögon. Ja, just det. Jo, om man vill på ett enkelt sätt visa att invandringen... En gång till. Om man på ett enkelt sätt vill visa att invandringen kostar för att mycket pengar, ja. Utan att göra några kvalificerade beräkningar, räcker det inte då att konstatera att man är 7 miljoner invånare och tar emot 2 miljoner invandrare som har en högre kriminalitet, jobbar mindre, är mer sjuka och sämre utbildade. Och punkt efter punkt sämre förutsättningar enligt statliga institutioners statistik. Och sunt förnuft kanske? Ja, och sunt förnuft. Räcker inte det för att konstatera att invandringen är en stor katastrof? Alltså, nej, ja, absolut. Jag måste säga att det vore väldigt bra om det var så enkelt att det inte behövdes. Snarare så är väl det här att det är ju ett väldigt massivt förnekande av saker och ting. Så att, alltså, man får ta diskutera och slåss i varenda liksom, fråga för att manifestera att det överhuvudtaget finns ett problem. Och så får man ta nästa fråga och säga, här har vi ett problem till. Och sen har man en undflyende motståndare som säger att ja, det kan vara ett problem här där det som du har hakat upp dig på. Va? Men vi har ju alla de här andra fördelarna. Och sen går man och säger, okej, tar vi den här andra fördelen, hur var det med den? Ja, det finns ju annat som är ännu bättre. Va? Och sen jagar man den här personen. Så att jag tror att man måste springa varenda fråga och bevisa den. Man kan inte släppa någon fråga, för då blir det att just här har vi någonting som är väldigt, väldigt berikande, va? Som de andra kritikerna har glömt bort. Jo, men så att man kunde övertyga vanliga förnuftiga människor åtminstone. Ja, men vi försöker väl... Jag tror alla här är intresserade och bidrar på något sätt med den här upplysningsverksamheten. Nu skulle du ställa på det. Ja. Rest upp gärna så vi får lite. Tack så mycket. Ja. Jo, min fråga berör egentligen en irritation som jag går över. Hör det där borta vad han säger? Nej, ska jag prata lite högre. Ja. Jo, jag jobbar med företag av större karaktär, globala multinationella bolag. Och jag har under de senaste 10 åren jobbat i transfereringsverksamhet och att flytta verksamheter som produceras i Sverige och utomlands. De senaste åren, sedan 2006, så har ju arbetskraftsinvandringen varit på tapeten. Och det som anförs som bevis är ju knappast de här kiosken som du pratade om. Utan det är ju snarare att man får väldigt högutbildade människor. Mm. Någonting som då stör mig i den offentliga debatten är att, som jag aldrig har läst, är någonting som är på min vardag varenda dag. Det är att i 9 fall av 10 så betalar vi ju inte skatt i Sverige för de här personerna. Och varför då? Det är att man åker hem och följer kalendern 5 månader, 30 dagar, sen hem igen till Indien eller Pakistan om vi nu pratar om. Varför det? För att undvika att betala skatt i Sverige. Jag har aldrig sett det och har hört ekonomer över hela Sverige prata om det. Och det stör mig. Så här är det. Nej, jag betvivlar inte... Reflektion av arbetskraftsinvandring och högteknologi.
Ja, bra för globala företag, bra för produktion, bra för cashflow-hantering, men inte för att fylla på i kassan i Sverige. Det är det jag vill säga. Ja. Du har säkert rätt, jag bara kommenterar just det. Jag är nöjd med bara med den här grejen med att just ta att det är mycket okvalificerat också. Så att om vi säger att det finns 15 000 ungefär som kommer varje år, så är 5 000 är den kategori som du pratar om. Och jag pratade ju om de här andra 10 000 som är med i den där grillkiosken. Men absolut, va? Jag säger inte emot dig på något sätt, nej, utan du visar bara på en annan aspekt utav den här arbetskraftsinvandringen. Och naturligtvis finns ju sådana här effekter. Men det som jag stör mig av, det är ju att man inte berättar att man inte betalar skatt i Sverige. Ja. Därför det är en av de starkaste faktorerna för de inblandade spelarna. Det är första gången jag hör det nu du berättar. Jag visste inte om det. Inte. Vi får inte prata om sånt här. Nu hade du en fråga. Du vill ställa upp och hova upp din stämma. När politiker pratar om sysselsättningsgrad, eller att den har ökat eller så och så, om man har räknat med alla de här människorna som jobbar på bemanningsföretag, som är timanställda, som kanske jobbar 5 timmar den ena veckan, 10 timmar den andra veckan, 20 timmar nästa vecka, eller 40 timmar nästa vecka, exempelvis. Och sen alla de som befinner sig i fas 3, som kanske bara får 5 000 i månaden, om man har räknat med dem också. Man räknar väldigt generöst. En timme i veckan är sysselsättning. Ja, alltså man har olika kategorier. Alltså, så att man har ju halvtid och sen har man som är då 20-40 timmar. Och sen har man 0-19. Ja, Tanja. Ja. Kort fråga. Hon tar en kort fråga. Ja. Jo, att importera en massa ingenjörer som får in i Kina och sådär. Mm. Varför ska vi göra det? Vi kan utbilda våra egna. Jag är minister på Ekonomin i 12 år. Svenskarna kan inte räkna. Men, jo, precis vad jag vill komma till. Förkunskaperna sjunker, jag har undervisat 12 år i Ekonomin. De sjunker varje år. Varför? Därför att pengarna går till annat. Just till exempel i Kina och Indien som du nämner så har man en lärare, 40 elever. Det går hur bra som helst. Här ska vi ha en specialpedagog för unga. Och det funkar ändå inte. Så att det här nedmonterade utbildningsväsendet, tror ni att det är ett medvetet syfte att fördubbla befolkningen, medvetet förstöra, så att vi ska behöva den här importen? Jag anser att vi behöver inte alls importera hjärnor eftersom vi har dem här, men vi måste fixa utbildningsväsendet som är totalt havererat. Liksom. Och det beror delvis på kulturen då. Och anser ni att det är medvetet att man också baserar utbildningsväsendet? Eller, ja. Nej, jag tror så här. Eller är det bara en effekt av allt det här? Nej, jag tror att det är så här att Sverige har lyckats fatta en väldig massa beslut på skolan som har varit jättedåliga i sig, men som inte haft någonting att göra med invandringen i sig. Alltså inte Ullenhag som är skurken eller någon annan invandringsförespråkare. Utan alltså svenska skolan har fattat en massa oberoende dåliga beslut, pedagogiska beslut och vet, ta bort betyg, ta bort läxor. Flumskolan helt kort sagt är ju en egen innovation. Problemet med invandringen är ju bara den att de här skolproblemen som redan var svåra, va, de blir ju ännu sämre med invandringen. För att hur ska, när lärare inte kan hålla ordning på en klass, va, så blir det ju ännu svårare att hålla ordning på en klass med invandrarelever som säger att han är rasist om han försöker få tyst i klassrummet och sådana saker. Och som inte förstår språket. Utan som lärare, jag har också jobbat som lärare. Det är jätteviktigt att ha en homogen klass, va, så man kan undervisa på någon sån här hög nivå. Men ju har man några dåliga elever så måste man sänka nivån och de bra eleverna förlorar på det. Så att invandringen är negativ, alltså den förstärker de negativa effekterna på skolan. Men den är inte i sig orsaken till det, utan det är skolpolitiska beslut där man har tänkt fel. Man kan tänka fel i flera frågor än bara en fråga. Ja, det är din fråga. Jag tänker så här, alltså tanken med att människor ska komma utifrån och hit, det måste ju vara integration, och integration innebär att man ska kunna få ett jobb och jobba. Hur mycket tar man hänsyn till att, alltså, tänker så här, den här gruppen av människor, vad är det här för kultur? De får gärna ha sin kultur där kvinnan är beroende av mannen och så vidare. Så hade vi för 50 år sedan, eller? Ja, ungefär. Alltså, att det handlar om sådana stora skillnader i vad är det för villkor? Det finns kvinnor som kommer hit som aldrig skulle drömma om att arbeta, för så är inte deras kultur. Och jag menar det här med, du sa det här med skola och sånt, att det börjar ju tidigt när man får, vad vill du bli? Jag ska bli brandman.
Alltså du börjar jättetidigt att liksom vad ska jag för yrke och hela skolgången och så. Kommer du när du är 15-16 år och inte kan klockan, då tänker jag så här, men hur har man tänkt att den personen sen ska få ett arbete och försörja sig själv innan pensionen? Man har inte tänkt, va, på ett väldigt tydligt, alltså hela tiden ser ju det att man ställer huvudtaget aldrig frågan, alltså vad ska den här invandraren ha för funktion, utan allting bygger ju på att invandraren vill komma hit. Det finns ju ingen urvalsmekanism som har med någon samhällsnytta ur svensk perspektiv att göra. Det är aldrig någon som man tittar på det sättet, utan det är ju hela tiden den här typen av utan nödsyn på något sätt över att personen flyttar hit, och då gäller ju snarast tvärtom att ju svårare personen har, va, ju större anledning finns det att ta hand om den personen och hjälpa. Den här duktiga ingenjören, han kan ju kanske flytta till Australien istället. Men den här personen som är analfabet, han kommer inte in i Australien, så honom måste vi ta hand om i Sverige. Vi tar ett otroligt oproportionellt stort ansvar. USA har 300 miljoner, de tar in 250 000 asylsökande varje år. 300 miljoner. Vi är 9 miljoner. Vi tar in 110 000. Tänk dig de siffrorna. Säg dem igen. 300 miljoner tar in 250 000 asylsökande. 9 miljoner tar in 110 000. Sen har USA en massa illegala invandrare som de låter plocka frukt och sådär. Men det är en annan sida av saken. Men de är 11 miljoner. Men ändå. Deras ansvar gentemot UNHCR och flyktingkvoter och sånt är liksom några procent av ytan. Nu är det du där borta, ja. Jag funderade lite grann på, om man tittar framåt och räknar på dem som kommer hit, så är det väldigt enkelt att se oerhörda katastrofscenarier. Vi behöver räkna på det. Och ofta så har vi ett argument, ja, men Sverige går ju bra. Skatterna sänks, vi får jobbskatteavdrag och skattenivån 1% av BNP går ner. Och vi har haft invandring i 20 år. Så vi har haft kanske en annan karaktär av invandring. Jag funderar ibland då, och jag skulle vilja höra vad du, att du kunde utveckla det. Det är någonting skumt i det här systemet, där vi har budgetöverskott och ändå kostar det 150 miljarder. Och samtidigt har vi haft den här typen av invandring kanske till jag menar, då ställer jag mig frågan, vad är det någonting här, det är något skumt här? Jag har fått ihop det, för jag räknar fram och så blir det ju total katastrof. Men tydligen de här sista 20 åren som har kommit hit, så har vi ändå kunnat absorbera den här kostnaden. Är det för att vi har höjt skatterna? Är det för att vi har överbelastat vår sjukvård? Är det för att vi har överbelastat skolan? Vart har alla kostnader tagit vägen? Det är en bra fråga. Vi tar en sista fråga sen får det vara slut. Ja. Ska inte svara för? Jo, precis. Han ska svara. Jag bara förbereder. Om du tittar på de siffror som jag presenterade här, då pratar vi alltså om ett trots allt relativt måttliga summor. Jag pratar om 3% av BNP. Och alltså, det är ju väldigt lätt att göra så här i ett samhälle som är så pass rikt som det svenska samhället. Så har man ju liksom en rätt fet marginal att slösa på. Det är liksom ett stort företag. Alltså, när man hör någon som ska redovisa för det, då låter det som att det är superslimmat, va? Det finns ju inte en man på det här företaget, va, som inte gör ett helgjutet arbete, och alla behövs och det är flitiga händer. Men det är en massa byråkrati, det är en massa spill runt om. Och överallt i ett modernt samhälle så finns ju då ett jättespill, va, där vi gör olika saker som inte är socialt nödvändiga. Vi kan ju slösa till en viss gräns. Och det är ju det som vi kan göra. Vi åker ju inte ner på 1800-talsnivå fast vi har då en utspädning utav vår rikedom. Utan du kan ju säga snarare så här att vi kanske skulle ha, om vi har samma produktion på 7,5 miljoner invånare som på 9,5, så blir ju det bara att vi skulle liksom ha 20% bättre. Liksom. Förstår ni? Och då kan man säga den att man kan ha råd och sprida ut saker och ting om man tror att samhället som helhet hänger ihop. Men det finns ju en kulturell kritik också mot det här, att det här kommer ju liksom inte att liksom funka av andra skäl. Vi kan få ett sammanbrott.
Och inte minst kan vi få ett sammanbrott va, när olika grupper står mot varann och inte alls är nöjda med fördelningen. Alltså, jag menar, ett höginkomsttagare kan ju bråka mycket med varann och vara jävligt upprörda. Så att bara för att invandrarna kommer hit från en u-landsekonomi så behöver ju inte, är ju inte de nödvändigtvis tacksamma vid sin lott och vad de får i Sverige, utan vi kan ju få intressekonflikter mellan olika grupper och få svåra problem. Kan man säga då att ditt svar på den här hittills då kan man säga att vi hade haft det bättre per person. Den här kostnaden hade då ja, absolut. För det är de som hade varit här så att säga. Per kostnad hade varit högre. Ja. Och de här siffrorna, nej. Jag har ju tillägg där som svar på frågan. Har du sett nedskärningarna i äldrevården i sjukvården? Har du sett nedskärningarna i försvaret? Ja. Jag skulle bara säga vad de här siffrorna betyder. När Jan Tullberg säger 3% av BNP, då blir det runt 100 miljarder, eller hur? Svenska gymnasieskolan kostar 60 miljarder. Svenska grundskolan kostar 80 miljarder. Försvaret kostar runt 40 miljarder. Så vad vi talar om är alltså mer än vad hela den svenska grundskolan, vad den kostar årligen. Det är det vi förlorar på den invandring som vi har idag. Alltså, Även socialförsäkringssystemet ligger runt 100-150 miljarder. Så det är väldigt stora siffror, de här 3%. Alltså det, tänk i hela vår grundskola, mer än vad det kostar, är vad som hela invandringen kostar. Då tar vi sista frågan från herrn i rutig blå skjorta. Jag gör det. Just det. Först, jag har två frågor till dig. Ja. Men jag vill kommentera dig om det här. Varför tar vi in så mycket i förhållande till Amerika? Ja. Då finns det en bok som heter Världsmästarna. Jag rekommenderar. Där vi är världsmästare för att vara goda. Ja. Jo, min första fråga är, som jag funderat över, är våra politiker inkompetenta eller har de en dold agenda? Det är din egen uppfattning. Nej, jag tror inte att det är inget faktiskt av de två. Jag tror egentligen att de är fångar i situationen. Alltså, de är inne på ett budskap och de är inne på vad partiprogrammet säger och vad de andra säger, och man upprepar det som är sagt och det som ligger. Och om man ändrar sig från den linje som gäller så får man en jävla massa fiender och åker ur. Så att, alltså, det är partilojalitet. Och när partilojaliteten blir liksom en borgfred över hela systemet, så vet alla att här gäller det bara att hålla med och tänka. Och inte som alla andra. Vilka är de andra och var kommer det in? Ja, ibland så kan det vara rent, godhetsprat. Alltså, ibland så säger man att en av de stora reformerna i Sverige var när man plötsligt 1975 tog en motion att Sverige skulle bli multikulturellt. Man tog en annan reform 1980 där man sa att kommunerna ska ha totalansvar för medborgarna. Nej, men ofta ingenting, utan att helt enkelt man lägger fram någonting som låter jävligt snällt. Va? Människor tillsammans, utveckling, kommunalt ansvar, gemenskap, trygghet och valfrihet. Och så sätter man ihop ett sånt där paket. Och sen så röstar alla ja. Och sen känner alla att allt de här riktigt dåliga besluten har ofta riksdagen tagit enhälligt. Va? Därför ingen törs säga att alltså det är fullständigt absurt om man ändrar på en grundlag eller en stor kommunalskattelag. Det är fullständigt absurt va? Att här sitter hela jävla riksdagen och alla tycker samma sak. Om folk vore liksom mentalt aktiva så skulle ju de komma fram till så här att jag ser ju för- och nackdelar med det här nya förslaget. Och sen om jag lägger ihop det här och jämför med det gamla så tycker jag fan den gamla lagen är bättre. Alltså det är ju en väldigt rimlig slutsats som några människor skulle komma till. Palme. Vi får stanna där. Vi kommer för långt. Jag hade till fråga och sen måste vi bryta. Eftersom en viss ålder så vill jag veta då, du som ekonom, du måste kunna räkna ut, om vi fortsätter så här, när når vi tipping point, alltså när det brakar ihop, hinner jag få min etta jordvärme eller? Den frågan måste jag faktiskt passa på. Alltså. Men jag vill bara ändå sätta det här positiva ackordet att i motsats till Jan så tror jag liksom att svenskar alltså någon gång kan mobilisera en insikt. Och om insikten väl kommer,
då kan den här väldigt unisona fronten upplösas och folk börjar tänka själva. Men vi har inte kommit till den brytpunkten, och den brytpunkten hoppas jag ger sig först, va? Och inte att det blir en samhällskollaps. Okay. Tack. Tack så. Vi tar en applåd. En minut bara. Jag har gjort en reklam för den här boken, den heter då Sverige 2020, och Janne köpte den i fredag, så att den ska han inte få. Däremot så har jag skrivit en roman på det här temat. En invandrare som kommer till Sverige, börjar läsa på KTH, och det handlar mycket om jihadism. I slutet av boken så får Sverige en sverigedemokratisk statsminister. Han utspelar sig om 7 år, och det är lite utopiskt, men den tål att läsa som ett komplement till den andra. Det är alltså en roman, en thriller, som har också med en person som heter Carl Hamilton, som är viceadmiral i Jan Guillous romanen. Han finns i min roman också. Den skänker jag härmed till Jan Thorberg. Stort tack! Tack för att du kom! God jul, och de som är intresserade kommer den 14 januari och lyssnar på Bertil Malmbergs kommentar om islam och jihadism. Tack så mycket. Vill ni köpa böcker, visa den?